Vet du hur man enklast sänker en norsk oljetanker? Man sjösätter den. Vet du vad norrmännen säger om blinkersen i bilen? Fungerar, fungerar icke. Vet du varför det ligger en massa glassplitter i vägkorsningarna för norrmännen? Det sticker ut handen genom fönsterrutan när det kör. Vet du varför norrmännen har på sig handskar när de är inne i affären? För att de ska få köpa isbergssallad. Vet du varför norrmännen kryper omkring på golvet i affären? För att de letar efter lågpriser. Vet du hur man gör en norrman svensk? Man slår honom gul och blå. Vet du vad det står på botten på norska ölflaskor? Öppnas i andra änden. Vet du varför norrmannen klättrade upp på taket av en krog när han besökte Chicago? Bartendern hade sagt, the drinks are on the house. Vet du vad som är 3 kilometer långt och har en IQ på 22? Ett par tusen norrmän i ett demonstrationståg. Hur vet man att Tarzan egentligen är norsk? Han är apornas kung. Vet du varför inte Jesus föddes i Norge? Det fanns inga trevise män där. Vet du varför norrmannen inte kunde skriva talet 11? Han visste inte vilken etta han skulle sätta först. Vet du varför norrmännen har på sig pyjamas när de kör motorcykel? Därför att det ligger ner i kurvorna. Vet du varför norrmännen går omkring med en bildörr i öknen? Därför att det ska kunna veva ner rutan och svalka sig. Hur vet man att man har fått ett fax från norrmannen? Det är frankerat. Vet du vad som hände med norrmannen som skulle kasta sig ner på golvet? Han missade det. Vet du varför norrmännen inte ser Hulken på TV? För det går när det blir grön gubbe. Vet du varför norrmännen tar med sig en steg när de ska tanka bilen? För att det är så höga priser. Vet du vad det står på botten i norska simbassängerna? Rökning förbjuden. Vet du varför norrmännen vattnar sina flaggstänger? För att de tror att knoppen ska slut. Vet du vad norrmännen sa som blev skjuten i pannan? Det var nära ögat. Vet du hur man gör norsk potatissallad? Man skalar och sköljer blasten.